Ja, vi får se imorgon om de lever. Kommer upp någonting vi har inte rummet! Tja allesammans och välkomna tillbaka till Mike's Clue News. Så här ligger till först roll that clip som man säger. Har du bajsat? Nej. Det luktar skit. I alla fall, så här ligger till idag ska vi okay. påbörja vildmarksserien där vi ska överleva i skogen. Mike här däremot, det känns lite som att du är en sån som fuskar. Har jag rätt? Nej. I alla fall, vi väckte honom med vatten och den här mannens... Oh hell yeah! Och jag och hon kastade. Yes! Och det gick bra faktiskt, för då vaknade du redigt. Ja, ni är fortfarande lite blöda på skyggen. Men nu ska vara möte, så vi måste katta av. Alltså. Vad gör vi, Tarsen? Vi måste gömma maten. Vi har alltså igårdagen varit, jag och Tarsen, på det här stället där vi ska vara. Och vi har gömt... Vi är smarta, förstår du? Vi har gömt vita bönor, ravioli. Köttsoppa, ravioli, gulaschsoppa i konservburkar, skedar, i två påsar. Och gömt dem på olika locations, bakom granar och buskar. Så att vi ska sen under vildmarksserien kunna ha mat. Det här är survivor kit alltså. Det här är survivor kit. De här grejerna. Men problemet är att jag har en likadan påse. Exakt. Så vi måste gömma de här grejerna. De här ska bli goda. De skulle riktigt mitt i natten så har man vatten eller någonting typ så här. Eller de här som man picknick när man var liten. Men ingen ska veta. Vi ska lägga ner de här så ska vi gömma dem i bilen tänker jag. Och så kör vi bilen till location. Det är så jävla stämt. Wow. Favorit inte träffa. Payback bitch. Vad dåligt, vi träffar inte sån droppe. Men... Men din säng är rätt blöt här uppe. Är den? Oh, ja. Har du redan kissat ner? Vilket nöd att vi inte ska sova där då. Exakt. Just det. Just det. Bitch. Jag kommer ta dig den här veckan. Du kommer inte ta mig, du kan inte ta mig, Har ni hunnit gömma lite mat i skogen? Nej, men det har ni gjort. Nej. Jag vet att ni har gjort det. Nej. Ni åkte ut där igår med bilen och bara, jag vet redan sett hur allt ser ut där. You pieces of shit. Jag vet vad ni tänker. Och jag vet vad Tarsen har frågat. Vad händer ifall man hittar en konservburk i skogen? Ja, vad händer? Okej, är det okej om man tar den då? Mannen, jag kom på träning med min sletna video. Nej. Den här svenska memes. Nej, vänta, jag ska kolla. Jag Sven har skit. What? Vi alla kom på träning! Ja, så jävla weird. Är du också på träning? Dåliga videor. Nej, bro. Jag känns. Men Vlad, en sak kan jag säga till dig. Ja. När man vinner en tävling. Ja. Då får man mat. Ja. Men du kan få min mat om jag vinner, för jag kommer inte behöva den. What? Oh! Nej, jag har inte sagt någonting. Du kan få den sletna Swearjoy-drickan av mig. Jag tar allt. Vad ska vi gömma all maten i bilen alltså? Det är vid däckutrymmet. Ja men... De kommer se det när de tullar bilen sen. Ja men sen ser de utanför, sen är de i skogen. Lycka till och leta. Bror, första tävlingen avklarad. Vill du avslöja vem som vann? Ingen avslöjande, men du får se knogarna. Ah. Du har all in eller ingenting. Okej, första tävlingen är avklarad och vill ni se vem som vann den så gå in på Team Originals kanal. Den finns länkad i beskrivningen. Gå in och kolla på den. Det kommer bli show de la show, eller vad tycker du? Gjorde så, sen så är den satt fast. Tja, motherfucking tjej. Jag blir arg. Och vänta bara när jag har sprayat hela min fucking... När jag har täckt också och sprayat med myggspray. Kan hon räkna hur många djur Vlad har på sin keps? Jag tror det var sån där stor spindel som jag hade på min. Bara, hej då. Nej, men jag faller. Ta bort dem för fan. Ta bort dem. Vänta, jag ska ta bort dem. Nej. Dude. What the fuck? Jag tog bort dem. Vad fan? Men. Är det så du ska ha det va? Och det här kommer inte vara kul för dig.
Så går det när man kastar vatten på mig på morgonen. Ja, GG, utelås på taket. Eww, varför fick du en mora? Det fick inte vi. Bro, det här är riktigt märke också. Hultafors. Ja, du kan allt om märken. Ja, ja, gud ja. Och där inne, någonstans bland träden, sover Vlad. Han sa att han hade lite för stor YouTube-kanal för att sova med oss andra. Ja. Vad gillar du, Vlad? Hör du låten? Ja. Wow. Den är fin. Det är väl bara dansen trycker med någon. Oh. Ja, det är min gär, kolla på min hand. Okej, nu håller vi på och gör mat här. Så att, det är inte sant och sen. Det här är Cock Ramsey. Cock Ramsey. Det här är Cock Ramsey. Dude, det här ser så mysigt ut. Det här ser så mysigt ut. Exklusivt på Clue News. Ja, men det här är... Okej. Are you ready? What? Kameran. Ja, good times. Ravioli. Vi får alltså inte äta mat, men vi har ju smugglat med oss mat såklart. Vadå smugglat? Vi hittade det i skogen. Ja, jag menar det. Vi hittade det i skogen. Tarzan och Moa ute på någon romantisk date. Jag står här och fightas med fucking myggor. Och Vlad slaggar. Vi tar och checkar till vad Vlad gör. Det är dags. Det är dags. Okej, nu kommer hinkvatten här. Men det är bara för content, baby. Nej. Det här är faktiskt på allvar något av det jobbigaste jag någonsin har gjort. Det är mygg överallt. Det finns typ ingenting att käka. Man har inte sovit någonting i natt, så att... man känner bara för att dra och lägga sig någonstans. Här har vi Vladdyboy, han håller på med något snöre. Jag vet inte vad han ska göra med snöret. Men vi är inne i en forest. Nej, jag skojar bara. Too soon. Åh, nej, faktiskt inte. Narara boy, nu skapar vi content här. Shit! Mannen! Moa, ja? Varför får jag aldrig vara med på din kanal? För att du är du. Jag kände den där. Tarzan, vad säger du? Nej, men det är väl mer... hon tycker att du är skön sådär. Men businessmässigt så är det inte bra för henne. Är det hennes ord eller din ord? Jag instämmer. Hon drev, okay. Men du bara gjorde det fett real. Ja. Du bara gjorde det fett real. Jag undrar, Vlad, vad gör du för något? Helt ärligt nu. Okej, mina damer och herrar, så fråg mig nu så kommer vi inte leverera några nyheter på Moa. Hon ska helt enkelt inte växa. Vi kastar ingen bensin på hennes kanal, ingen bränsle. Hon får bara ligga kvar där hon är när vi andra åker. Tro mig, du kommer inte kunna hålla dig borta. Det är sakna jag har att berätta. Okej, vi får se. Good times, kanske blir en intervju här ute i skogen, lite nyhetsintervju. Vad säger du, Vlad? Vadå? En nyhetsintervju, för det verkar vara bra content de här två emellan. Jag vet inte, jag har inte hört någonting här ute på lägereldrarna. Jag har ingen aning alltså. Men ikväll delar ju faktiskt han och jag sovrum. Okej, det var inte jag som sa det. Nu finns det på YouTube och då får jag ta det. Så här är det, mina damer och herrar. Clue News är här. Och det är så här att de ska dela säng idag. De har haft ett förflutet förut. Det har varit på video förut att de har hummeli. Och man kan ju bara... tänka vad som kommer hända ikväll. Jag kommer ha kameran uppriggad. Det kommer finnas. Ni kommer inte kunna se någonting, men ni kommer kunna höra ljud. Ni kommer kunna höra ljud. Så är det bara. Där är Vlad. Alltså hon har dildo, för att annars funkar inte det. För det är too big, man. Ni hörde det på min kanal. It's too fucking big, man. Ni hörde det först. Spotlight Center har inte nämnt det här. Jag är först med det här. Vlad har stor. Oh. Min mamma födde mig, vad ska jag säga?
Eller? Kan jag verkligen intyga på det? Är den stor? Nu har vi det här. Är den stor? Det är den kanske. Alltså är den medel? Den är bra. Liten eller stor? Ja, den är bra, det vet vi. Men är den stor? Hur fan vet du det? Nej, men, hur fan vet du? Nej, men hon säger att den är bra. What the fuck? Jag sa att du skulle hålla käften om det där. Okej, okay, håll inte på så här. Folk klagar att jag inte brukar gå till källan, till botten, till roten med allting. Så nu är vi här live. Är den stor? Ja. Oh shit! It's going down! It's going down! Ni hörde det först på Clue News. Den är ett monster! Den är ett fucking jävla monster! Alltså det är svårt att hålla den i fickan. Alltså det är så jävla svårt det är det. Shit! Jag kan dela med dig. Jag måste ta medicin. För när den går upp, då svimmar jag. För all blod går ner från hjärnan. Okej. Okay. Cringe as fuck. Så, har du några sista kommentarer? Det här kommer att bli en bra natt. Okej, okay, hon kunde ha lämnat en länk i beskrivningen. Men hon valde att säga att hon ska ha en bra natt! Och jag tror ni förstår varför. Ni hörde det först på Clue News. Rulla klippet! Hey, what's up, Lupan? Okej, okay. Vlad. Hey, what's up? Han säger att jag inte kan vlogga. Så han ska visa mig hur man gör nu. En minut på dig. Okej, okay, en minut. Little lad här, vi chillar ut i skogen. Klulis med broder här. Han kommer nyheter. Fan vad dålig energi. De senaste. Du vet ingenting om energi, okej? Okay? Jag hatar mitt liv. Vi har soluppgången här. Eller solnedgången. Vad fan gör det? Ja, det är solnedgången. Checka in på det här. Kolla. Det är inte det här man vill göra barn. Japp. Yep. Så det är det, Lil Vlad här. Lyssna på min senaste låt på Soundcloud. Den är riktigt nice, heter Skatteverket. Peace. Vi ska försöka överleva ute i vildmarken. 4 days, 4 nights, okej? Okay? Första natten väldigt svår, väldigt jobbig. Vi hade bara myggnät. Vi kommer käka sen. Det är jag och Mike under min motorhuv. Jag menar under däcket. Benim har choklad och sånt, gifflar och sånt. Vi är inte till någon. Jag säger inte till någon, brodis. Kärri, efterrätt är efterrätt för en annan. Exakt. Lite bönor i något, men efterrätt är efterrätt. Bönor är sånt man kan dela med sig med. Efterrätt är efterrätt, förstår du vad jag menar? Så med det sagt, tunger du Mike. Du vet du själv, alla dagar i veckan. Min broder är du, bror. Låt mig må, okej. Bror, det säger inte sånt. Cringe. That's fuck. Yo, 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 Moa Murders här. Så brukar jag inte alls vlogga, men hej. Och välkomna. Fett sämst. Yo, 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 yo. Men man blir influerad när man hänger med de här. Det är nice. Where the fuck is Vlad? Okej, han är bak. Okej, han är seg som ja. Fan på andra saker också. Ni hörde det här först. Ni hörde det först på kanalen. På kanalen, så bam.